förtälja hur min levnad blev förrödd, hur jag lockades att lämna hemmets här där jag är född. Jag är ju född i Malmö och vi bodde i en snygg träa på Nobelvägen. Det heter ju Nobelvägen, har jag fått lära mig. Den har ju namn efter en gammal krutgubbe. Där bodde vi. Det var far och det var mojan och det var jag. Det var rent och snyggt hemma. Vi hade Perstorsplatta i köket och tv i vardagsrummet. Ja, det var ombonad och det var faktiskt en viss standard. Farsan hade till exempel alltid någonting hemma i hörnskåpet. Far han jobbade på varvet. Det var ju Kockums varv där alla jobbade. Och mor hon satt i kassan på Solidar. Det är alltså Konsum på skånska. Jag själv hade fått jobb direkt efter 7:an på Strumpan, eller Maromia som det hette. Där fick alla som gick ut folkskolan jobb med detsamma. Ja, vi hade det lugnt och skönt. Men sen en dag så damp det ner en tidskrift. Det rasslade till i brevlådan. Det var tidningen Land, organ för Sveriges bönder. Och det var smågrisar på utsidan. Det var Fälldin på insidan. Och jag blev faktiskt förförd. Ja, inte av grisarna då, va? Och inte utav Fälldin heller för den delen. Men i hela konceptet. Så när morsan kom hem så sa jag: morsan, nu åker jag till landet. Och hon blev alldeles till sig. Du har ju aldrig varit på landet, sa hon. Jo, varje år, sa jag, så har vi åkt till Bökeberg. Och där finns det myggor. Det är väl vad man kan säga om Bökeberg. Nej, men sa hon, du vet inte vad det lurar för faror på en oskyldig stadsjämta som kommer ut i spenaten. Det spelar ingen roll, sa jag. Jag har bestämt mig. Jag ska åka. Och när far kom hem från varvet så var det ju samma visa. Han gillade inte det alls, men han sa till slut, okej. Men, sa han, kom inte hem här och ha ställt till det på det viset. För då spelar ingen roll, sa jag. Nu åker jag. Och farsan han körde mig till stationen en tidig morgon. Första tåget på morgonen tog jag. Och när jag skulle åka så stod alla kompisarna där. Det var Uppskärarjocke, Lasse med kniven, Knivmarit och Dolkbällan. Och allihopa så vinkade de mot mig. Det sista jag hörde, det var Uppskärarjocke. När han skrek, du har väl sprit och cigaretter med dig, för det hittar man inte ute på landet. Alltid, där stod jag. På en byväg i gryningen. Det var ängar, det var åkrar. Ja, det var grönt så långt ögat nådde. Bara kolhydrater överallt. Och plötsligt så var det något som tände. En stor lampa. Och jag blev så rädd. Men så förstod jag, det var solen. Jag gick vägen fram. Jag hamnade på en bondgård. Och jag fick jobb där. Och då började förfallet. Jag gick upp 4 kilo. Jag blev solbränd över hela huden. Nagellacket flagade. Håret hängde. Och platåskorna fastnade i en kodojmocka. Och hela tiden så var det något konstigt som luktade. Det var frisk luft. Nåväl, när jag hade jobbat ett tag så blev det logdans med tillbehör, om ni förstår vad jag menar. Så nu står jag ju här då. Tänkte jag får väl presentera det här lilla knytet för föräldrarna och få hem till Nobelvägen. Och där blir ju farsan alldeles till sig. Vad ser jag, skrek han? Du har förukat dig, din jäkla frögurka. Nej, men farsan, sa jag har gått och gift mig också. Gift, sa han. Gift?
komma hem och vara gift med en bondjävel, va? Nej, sa han, där går gränsen. Och dörren slogs igen, mitt för näsan på mig. Och jag var så ledsen. Jag grät. Jag svepte minkpälsen, den nya, tätare omkring mig. Jag greppade lilla knytet, gick ner till min nya fina Mercedes och körde hem till min bondjävel. Greve Rutger Tots från Knoll till Särstaholm. Och när jag kom dit så stod han där. Han klappade sina fina arabiska fullblod. Ja, det ena är ju faktiskt mitt. Och han hade stora fina hundar som är prisbelönta. Och så sa han, men du har ju mig. Och nu är jag fast på landet med de ängarna och badstränderna och blommorna. De förbaskade blommorna som man får hösnur av. Ja, kära min lilla dotter, om jag kunde bevara dig från lantlivets fasor. Om du vill ha lugn i själen och på lyckans jul få träff, läs då aldrig, jag kan inte sjunga dem för jag är så häst, men läs då aldrig någon tidskrift som getts ut av LRF.